Hej på er! I dagens video sitter jag här med min pojkvän Lukas. Och hur stavas du? Med K. Med K! Med K. Inte med CK, inte med C. K. Ja, och om ni vill fortsätta se någon på kanalen så måste ni prenumerera. Men innan vi börjar vill jag också be om ursäkt för att jag ser ut som en rishög. Men ibland gör man det och jag orkar inte fixa mig till den här videon. I dagens video ska vi göra en boyfriend tag. Det blir den tredje vi gör. Har du två? Ja. Jag har hittat en lista här med över 500 frågor. Så jag tänkte att vi ska svara på lite frågor som vi inte har svarat på i de tidigare videosarna. Men om vi ser att dem så lägger jag in dem här och länkar i beskrivningen. Tror du att jag är din soulmate? Ja. Har jag några allergier? Nej. Why? Kan du läsa mig genom att titta i mina ögon? Ja. Hur många språk talar jag? Räknar vi flytande? Alltså jag pratar ju bara ett flytande. Och det är ju svenska. Nej, inte så engelska. Alltså jag kan ju det, men det är ju inte liksom modersmål. Nej, men okej, etta. Okej, jag pratar då ett språk. Nämn någon mat som jag inte tycker om. Oj. Skulle det vara lättare att svara på alltså, frågan vad jag tycker om? Nej, för du tycker jag om väldigt mycket. Jag tänkte ju säga någonting med kött. Men sen är det så att du gillar ju fortfarande kött. Men du vill inte äta det. Jag är vegetarian nu. Precis. Det är det jag pratar om. Nej, jag kan inte komma på något. Men ganska mycket fisk tycker jag inte om. Ja, okej. Okay. När var senast jag grät? Jag vet inte. Det var så länge sedan. Ja, typ 10 minuter sedan eller? Mm. Ja, okej. Okay. Vad är jag rädd för? Naturliga skräckfilmer. Ja. Det är hur bra som helst. Ja, det var faktiskt ett bra svar. Någonting annat? Jag sa en grej igår. Och du bara, hur kan du tänka på sånt? Aha, du blir våldtaget. Ja. Jag var ute och sprang i skogen och så tyckte mitt jag på blanka dagen. Det var inte mörkt ute, men det var kväll. Ja, och jag tyckte det var lite obehagligt och det var typ så här några män där. Alltså det var en man som var ute med sin hund och en annan man som var ute med typ 3 hundar. Och även om de har hundar så är jättesnälla, så kan inte jag låta bli att tänka. För att jag är tjej, jag är uppväxt i ett sånt samhälle. Jag hoppas inte att våra framtida barn kommer behöva tänka så. Men jag kunde inte undgå att tänka att, för jag hade hög musik, att tänk om liksom den där mannen kommer nu och bara överfaller mig. Mm. Ja. Mm. Helt normalt. Vilka är min favoritflingor? Jag skulle säga crunch. Ja. Crunchy. Vilken är min favoritlåt? Nej men va? Jag brukar aldrig ha någon favoritlåt. Nej. Men just nu så råkar jag ha det för att jag hörde den här om dagen. Och just nu så råkar jag inte veta det. Okej. Okay. Unconditional. Den vi sjöng på igår när vi lagade mat. Vi sjöng på ganska många låtar igår när vi lagade mat. Och den gäller upp på min Insta-story. Om ni inte följer mig så kan ni följa mig där. Här är Lukas story också. Story, Instagram menar jag. Wow. Och så bara... Aha. Och så kommer man till refrängen och så bara... Jag kan inte texter då. Precis. Precis vad han tänkte säga. Luisa är... sämst på låttexter. Ja, alltså jag är verkligen det. Vi borde köra någon quiz här. Med låttexter? Ja. Jag skulle ju slakta dig. Vad säger vi? Om vi får 500 likes, då gör vi en sån video. Ja, lätt. Mm, så like den här videon. Jag gillar den låten i alla fall för den är så peppig. Alltså man blir så här... Mm! Om jag skulle flytta till en annan stad, skulle du följa med mig? Ja. Vadå, det är inte självklart? Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Jag hade inte följt med dig. Nej. På en skala. 0. 1-10. Bedöm mig, alltså overall. Nej, det här är ju bara taskigt. Ja, därför att om du inte säger 10 kommer jag bli jätteledsen. Ja. Ja, okej. Okay. Vi skippar den frågan. Ja. Om vi gifter oss någon dag. Nej. Eller när vi gifter oss då. Om, ja. Nej. Vart skulle du ta mig för sminkmånad? Alltså, frågan är på engelska så förlåt om jag ställer dem på dåligt grammatiskt svenska, men... Inte okej. Okay. Nej. Jag skulle ta dig till Örebro. Nej. Jo, det är jättemysigt där. Nej. Det är så här, eller alltså, det vet jag inte. Jag har inte varit där. Alltså, jag skulle ju gärna, om jag hade pengarna, ta det till typ Maldiverna. Mm, dit skulle jag vilja åka faktiskt. Om vi skulle vara fast på en båt med bara en flytväst, skulle du låta mig ha den? Va? Nej. Tror du själv eller? Vadå, vi skulle ju lätt kunna flyta båda två på en flytväst. Nej. Mm. Nej. Om jag var...
allvarligt sjuk, skulle du donera dina organ för att rädda mitt liv? Eller ditt organ, alltså det behöver inte vara alla, det kan ju vara något. Ja, jag skulle donera alla mina organ. Det skulle jag inte låta dig, men absolut. Det skulle du inte göra heller. Nej. Men skulle du kunna donera typ en njure till mig? För ja. Man behöver bara en. Ja, det skulle jag absolut kunna göra. Vad kan du göra för att lyfta mina tankar på en dag när jag känner mig väldigt låg? Ska vi se om du kan mig utan och innan. För att få tankarna på annat så är det jättebra att man gör något annat än att bara ligga i sängen. Ja. Det vill säga att man skulle kunna gå ut och gå, man skulle kunna åka någonstans. Man kan sätta på en serie, vilket inte är jättebra. Men alltså vad som helst där liksom man gör något annat än att bara vara still. Det låter som du citerar mig. Vad är jag riktigt dålig på? Låttexten. Ja, det är faktiskt, alltså det är faktiskt helt sjukt. Det är katastrof. Jag som ändå är intresserad av musik och liksom håller på med musik. Alltså det går inte. Men jag förstår inte riktigt de som lär sig låttexter lätt. Alltså typ innan jag skulle på Hovets konsert, alltså jag lyssnade ju på deras låtar i, alltså typ 3 veckor innan konserten. Gud vad alla mina kompisar nu som hatar Hovet kommer bara, gud vilken tönt. Men ja. Jättebra. De är faktiskt väldigt bra. Jag tycker väldigt mycket om deras musik. Jag lyssnade i alla fall på deras låtar typ 3 veckor innan konserten. Och jag lyckades inte lära mig en enda hel låt. Alltså jag kan ju delar. Men det är ofta typ andra versen. Alltså då, nej, då tappar jag det. Jag beställer pizza. Vilken topping har jag? Den veganska, vegetariska toppingen. Nej, jag hatar standard vegetariska pizzorna. För det är typ så här paprika, kronärtskocka och så här konstiga saker på. Jag har ingen aning om vad du beställer på dina pizzor. Men om vi gör hemgjord pizza då, vad brukar jag ha då? Majs. Mm. Ja. Jag tycker om champinjoner, oliver, ananas och banan och curry. Inte alla dem tillsammans dock. Jo, på en pizza. Nej, men det tycker jag. Nu ska vi ta en till idiotisk fråga. Om du kunde ändra någonting på mig, vad skulle det vara? Allt. Okej, tack. Tack så mycket. Det gäller då både personlighetsmässigt och utseendemässigt. Oh ja. Ah, okej, okay, allt fortfarande. Ja, eller vadå? Okej, ja. Am I a mountain or beach girl? Somewhere in the middle. Nej. Va? Jag hatar att så här kampa och vandra och sånt. Det är så mysigt. Nej. Tälta och så här, nej. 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 Kanske så här på typ i trädgård, nej. Men längre nej. Än så. Nej. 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 Vem är mest svartsjuk? Du. Tack. Det är sant dock, men ja. Vad är det konstigaste jag har gjort? Du har gjort väldigt mycket konstiga saker. Kommer du ihåg den gången när du stod en kundvagn på Lilika med saker i? Och du bara plocka ur och ta vagnen. Det hade jag glömt bort. Mm. Vi var alltså på ett Ica och sen så var det ett barn och en pappa som hade en sån här liten kundvagn. Och så hade de typ 2 saker där i. Så jag fattade inte att det var deras. Så jag trodde det var någon som hade lagt sakerna fel. Så jag tog liksom upp typ mjölken och så här ställde den åt sidan så jag kunde ta vagnen. Och så kom, var det pappan som sa till eller? Ja, han bara det där var jag bara oj. Det var väldigt pinsamt. Vad gillar jag för blommor? Rosor. Mm, mer? Nej. Okej. Okay. Vem vinner oftast våra argument? Ja. Skulle jag inte säga, men okej. Okay. Va? Vem är den dominanta i vårt förhållande? Alltså inte i sängen, utan... Frans. Annars. Ja, nej. Det är jag. Nej, inte jag. Nej. Jag är väldigt bestämd. Vilka av mina hobbies tycker du är minst intressanta? Allihopa. Okej. Okay. Nu ska vi se om du kommer ihåg det här från den här videon när vi gjorde så här pojkvän versus brorsa. Har jag spelat några instrument? Vilka i så fall? Bas. Mm. Gitarr. Mm. Trummor. Mm. Piano. Ja. Var det? Ja. Var det bara det? Ja. Jag är så jävla bra. Vad la jag senast upp på Instagram? En bild på oss. Ja, just det. Vad tror du? Kommer jag bli Spider Girl eller Superwoman? Va? Mm. Hur ska jag kunna svara på det? Superwoman, okej, okay, tack. Kan du min lösenkod på mobilen? Ja. Vad är den? Vårt datum. Nej. Har du bytt? Ja, jag bytte för länge sedan. Nej. Jo. Ah, ja. Jag har Touch ID så jag skriver aldrig koden. Nej, du kan den inte alltså. Hur tror du jag skulle reagera om jag vann på lotteri? Jag tror du skulle börja gråta. Nej. Jo, jag tror det. Nej. Jo, fast det skulle ta ett tag för du skulle inte förstå hur mycket du har vunnit. Ja, du tänker liksom så här postkodmiljonären. Nej, jag tänker ett lotteri typ. Typ Gröna Lund. Ja, ah, nej. Nej, det tänker jag. Tänker vi så nu kommer bara, ja. Nej, jag skulle bli fett glad. Jag drömde till och med häromdagen att jag vann ett värsta gosedjur typ. Jag blev jätteglad. Mm-hmm. Skulle du ge mig pengar för att färga mitt hår?
Får jag veta vad det kostar först? En hemmafärg kanske kostar... Anders vill inte att det kommer 100 kronor. Färgning på salong kostar kanske 2000. Tjena. Kanske mer till och med. Jag skulle säkert kunna bidra med lite, men jag skulle aldrig betala hela det där. Okej. Okay. Vad skulle du göra om jag blev allvarligt sjuk? Jag vet inte. Men det är nu du ska säga något jättefint. Jag skulle finnas där hela vägen. Ja, men det är inte så att jag har tänkt på det. Vilken film har jag sett mer än 3 gånger? Det vet jag inte ens själv. Vilken film har jag sett mer än 3 gånger? Alldeles för många. Grown-ups. Okej, vi tar en sista fråga. Vilken färg passar mig bäst? Alltså då tänker jag liksom kläder och sånt. Mm. Det där är en bra fråga. Jag har faktiskt aldrig tänkt på det. Vad skulle du säga? Rött, blått. En färg. Ja, men nu sa jag 2. En färg. Det passar jag bra i då? Du passar bra i den här färgen. Och i alla blåa nyanser. Ja. Jag tror du passar bra i rött. Men du har inte så mycket rött. Nej. Så jag får se till att införskaffa det. Mm. Men nu ska vi faktiskt ta avslut den här videon. Vid 500 likes på den här videon så gör vi en sån där låttextvideo där jag ska försöka, ja, ni fattar, jag pratade om det förut. Och det var allt för den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. För annars kommer ni missa massa roliga videos. Hejdå.